du lika golfintresserad som jag är, önskar du allt från utrustning till golfinstruktion till allmänna tips och tricks som kan hjälpa dig att utveckla din golf, då är verkligen det här stället för dig. Min namn är Max Persson, jag är utbildad golftränare, utbildad personlig tränare. Jag har varit aktiv i golfvärlden i 8 år nu och mspgolf.se erbjuder dig golfinstruktion på dina villkor och våra YouTube-kanaler, grundpelaren, är allting vi gör. Det här du kommer få all information först och på bästa möjliga sätt i form av videos. På tisdagen hittar du Vinterprojektet här på vår YouTube-kanal. Det är en serie där jag tränar 2 stycken spelare och försöker avgöra hur mycket resultat kan en vinterträning verkligen ge på vår golfsäsong. Onsdagen hittar du en ny instruktionsvideo här på YouTube. Olika delar av spelet, jag går igenom mina tips och tricks för att lösa olika problem som ofta uppstår, och bland våra favoritserier så finner du Stoppa Slicen och Driver-serien. Fredagen är det dags för fredagsfys, en enkel övning du kan göra hemma eller på gymmet som helt enkelt ska hjälpa dig på något sätt att utveckla dina förutsättningar för att slå en golfboll på ett bättre sätt i framtiden. Söndagar är dagen då du frågar Max på mspgolf.se. Du har chansen att ställa dina frågor direkt till mig. Jag ger dig mina svar. Därtill händer en massa annat roligt här på mspgolf.se. Vi har produktrecensioner. Vi har föreläsningar i olika ämnen. Vi har nyheter som händer på YouTube-kanalen mspgolf.se och naturligtvis golfen stort. Du förstår kanske att är du en golfintresserad person så är det här verkligen YouTube-kanalen för dig. Så vill du njuta mer av sporten som vi alla älskar, då rekommenderar jag verkligen att du prenumererar på vår YouTube-kanal. Du kommer kunna ha tillgång till alla videor som vi har laddat upp hittills och du kommer inte missa någon video som vi laddar upp nu eller i framtiden. Du kommer ha tillgång till allt och lite till. Jag rekommenderar det varmt för mspgolf.se. Vi erbjuder golfinstruktion på dina villkor.